Idag befinner vi oss på Furulund där vi ska dela ut 2 stipendier till lovande ungdomar som har gått en IT-inriktad utbildning. Häng med så får ni se vilka det blir och hur glada de blir. Mattias Andersson heter jag. Vi jobbar till vardags på Longgate som säljer marknadsansvarig. Vi kommer ut idag till företag. Vi pratar mycket IT. IT kan upplevas som fruktansvärt osexigt och tråkigt. Men det är någonting som alla måste ha. Men vi möts ofta av det här. Ja, vi vill ha allt. Men gud vad dyrt det är. Den stora utmaningen. Däremot när vi kommer ut och pratar, hur är marknadsföring? Använder ni sociala medier? Alla ni här har ju jobbat på sociala medier sedan ni föddes. Ni är ju vana vid det. De som driver företag idag, de är ju digitala nyfödda. Så de är lite också. Så frågar man dem, skulle du kunna tänka dig att lägga någon krona i månaden på denna? Absolut! Det här vill vi satsa på. Vad ni har läst, IT-programmering, nätverk, alltså backbonet inom IT, det är oerhört viktigt. Branschen ser fantastiskt lysande ut för er. Inga problem att få jobb, det är bra löner, det är bra förutsättningar. Riktigt bra. Vad vi gör på Longgate, vi sysslar egentligen med all typ av IT. Allt från att jag har problem med skrivaren, kan du hjälpa mig? Eller vi behöver en ny serverkluster, kan ni hjälpa oss? Vi behöver en molnlösning, vi behöver hårdvara eller vad det nu kan vara. Vi sysslar med allt. Men framförallt så är vi Microsoft-specialister. Vi tycker det är jättekul att vi får vara med här och dela ut ett stipendium idag för att sporra, kanske hjälpa. Det är en litet ekonomiskt bidrag på 500 000. Det är alltid något. Nej, vad skojar jag. Det hade varit något rätt. Ja, det är ett litet bidrag på, men det är 1500 kronor per stipendium. Och vi delar ut 2 stycken till 2 elever som är utvalda och har en liten motivering. Och jag tror faktiskt att ni vet vilka ni är. Annars hade det varit en överraskning när jag läser. Och då vill jag att ni kommer upp här då, ni som har fått detta. Det är ett jättefint kuvert här. Och resten av ålarna applåderar och busvisslar och stöttar Oskar Trädgård. Gratulerar. Och vi har... Jag ska göra så här. Jag ska läsa upp en liten motivering du fick. Oskar Trädgård. Gör alltid sitt bästa och inte rädd för att testa egna idéer på uppgifterna. Kan det vara både positivt och negativt? Spränga en serverkust. Vad jag skulle testa och uppgradera minnet. Gratulerar. Applåder och jubel också för Hannes Edvardsson. Visa stort intresse och anstränger sig verkligen för att förstå vad som händer i koden. Det är någonting som jag aldrig har begreppet med på, men det är säkert jätteintressant. Hur känns detta, Oskar? Ja, det är chockad. Kul att få en liten boost. Ja, verkligen. Vi tror ju på långt att ni kommer att tillföra IT-världen, antingen om ni blir anställda eller ni kör ett eget entreprenörskap. Så vår grundare Martin, som gärna skulle vilja varit med här idag, brinner för entreprenörskap och företagsanda. Vad det än blir om ni tar en anställning eller när ni satsar, om ni satsar på detta, så önskar vi lycka till. Lite bidrag. Stor applåd för... stipendier och vinst till Oskar. Gratulerar. Tack så mycket. Tack från oss. Och stort lycka till i framtiden. Morgon för Tarja. Jättebra. Är det någon som inte har fått någon lösmatta? Ni kom lite sent. Varsågoda att ta det här om ni vill ha. Så tackar vi för oss. Är det någonting som läraren vill tillägga? Nej. Bra jobbat då. Mina elever. Och alla fortsätter på IT-galan. Ja, det finns underlag för alla. Jag lovar.
Det är vi söker bland annat en programmerare nu på laget. Och det söks nytt hela tiden. Det han ska göra lugnt. Han kan inte säga lugnt. Ja, men tack ska ni ha, lycka till. Tackar. Så, då var det klart. Två lyckliga stipendiater fick ställa upp i en liten quiz som inte var förberedd. Men det gjorde den ena av dem så han med bravur, tycker jag. Jättekul att få uppmuntra ungdomar som satsar på IT. Det är en ljus framtid för dem och det är jättekul att kunna berätta det. Tycker ni om den är så gilla, tryck på prenumerera och gilla vårt inlägg och dela gärna och framförallt kommentera om du tycker det är kul och roligt. Tack så mycket, sköt om er.